Anna. Thank you.
Ja, de var inte med. De kom framför oss. Ja, och jag fan var det då? Det var inte heller hemma i den här tiden. Ja. Det andra var ju, det var ju han som bodde. Det var ju där
här med motorcyklar idag. Utan huset är här. Ja, men vi ska 100 spänn på en ballong. Hej, hej. Värdebevis för att gå och handla uppe i de italienska tälten för er som åt stopen runt. Och sen är det tältet som är smaksiklister.